innan ska jag vara till en liten analys. Jag tänkte vi skulle kolla på Tobi, Africa Oil, Hennes Mauritz, Enquest och Byggman. Perspektiv. Framförallt på Hennes Mauritz ska vi prata långsiktigt, men på kort sikt ska vi kolla på Tobi här nu. Tobi är ju väldigt intressant som jag vill se det. Tobi har haft en ganska utdragen rekyl här som har pågått ganska länge här nu. Och har nu kommit ner till en stor stödzon. Befinner sig omkring 56-57 kronor här någonstans. Det här är en zon, den här 56-57 kronor är en stor stödzon där vi kan tänka oss få en potentiell vändning i Tobi. Och det är det som jag tittar på här nu, intressant nu och bevaka vändningar i aktien. Jag tror att om vi skulle kunna bara få en close som tar ut 50% på den här stora candlesticken, den här röda som vi har här. Då tror jag att på lite sikt att vi har chans att söka oss upp mot motståndet omkring 62 kronor här. En möjlig potentiell vändning för aktien här i och med det här stora stödet som finns här. Så det kan vi hålla koll på om priset skulle kunna ta ut 50% här med close då på den röda stapeln där som vi har. Det var den aktien det. Vi ska kika lite grann på Africa Oil. Africa Oil är ju en aktie som jag har reka på lång sikt. Jag tycker att det här är ett spännande bolag. Jag gillar Lukas Lundin överlag. Tycker han är en extremt kall och skicklig affärsman. Han är väldigt bra. Han är skicklig på det han håller på med. Och hans bolag som han ger sig in i har han ju en väldigt fin historik av att bli väldigt framgångsrik i. Så att jag tror på det här bolaget på lång sikt. Sen har ju, efter att jag pratade och rek om det här, så har ju aktien bara tagit stryk här. Och vi har nu kommit ner till glidande medelvärde 200. Vi ska kolla här så att det verkligen är det, så att jag säger rätt här. Precis, 200 ja. Och det här är en zon där vi skulle kunna tänka oss få en potentiell vändning här nu. Omkring MA200 alltså. Med en möjlig vändning upp mot MA50 som kommer svagt slop, eller ganska starkt slopat neråt här då. En möjlig potentiell target här på lite sikt och på ovansidan. Så jag tycker man ska hålla koll på fina kraftiga positiva omslag här med chans då på MA50 då på lite sikt. Intressant aktie som jag väljer att se i alla fall. Potentiell en vändning här runt MA50. Skulle nu priset, det här är väldigt viktigt, skulle nu priset stänga under 13,50 som kommer här nere. Det vill säga att vi får en close under 13,50. Då ser jag det som att det finns risk för att vi ska ända ner mot det här stödzonen som kommer in här runt 12 kronor zonen då. Så att det är viktigt att hålla koll på den nivån också på nedsidan. Men intressant här nu om vi kan få in några kraftiga positiva omslag, då tittar jag på en möjlig rörelse upp då mot MA50 på lite sikt här. Så det här kraftiga rekyler brukar oftast vi få vändningar tillbaka, så alltså större jämviktspendlingar. Och det skulle också kunna stämma överens då med, som jag vill då se, oljepriset, att vi står inför en vändning omkring stödet 51 här. Så den aktien är också intressant. Hennes Mauritz ska vi kolla på lite sikt här. På lång sikt. Vi pratade förut om att det är viktigt att vi kan ta ut den här gamla toppen som är satt här. Vi har sett att vi fick problem med det. Precis en vändning vid den här gamla toppen. Och sen har det ju bara varit ganska tråkig historia för Hennes Mauritz. Precis. Kortsiktigt tror jag att vi kommer kunna få någon form av studs här i Hennes & Mauritz. Potentiellt då ända upp och testa av MA50 som kommer fallande på det här viset. Så det är intressant kortsiktig rörelse på ovansidan som jag vill se det där. Långsiktigt tycker jag att man fortfarande ska vara försiktig med det här. Vi har ännu inget övertygande vändande beteende på lång sikt som jag vill se det här. Utan på lång sikt finns det fortfarande chans att vi ska ner till nästa stödzon här då. Omkring 208-209 kronor här, där de här gamla bottnarna kommer en möjlig target på lite längre sikt, att vi kommer att behöva söka oss ner dit. Men på kort sikt, absolut chans för en möjlig studs här för att återtesta MA50. Så det kan vi hålla koll här på Hennes & Mauritz för det. Det var H&M, och nu ska vi kolla lite på Enquest som också är ett oljebolag som är intressant. Den här formationen som vi har här tycker jag ser intressant ut. Jag tror att vi kommer att få momentum att testa MA50 här.
Så att positiv syn även på NQS som jag vill se där då. Så länge som den här botten är intakt så kommer jag vara positiv och hålla ett öga på möjlig rörelse upp mot MA50 här då. Kommer omkring 5 kronor här då. Så att positiv syn på NQS också. Som också verkar vara ganska bra synkad med oljepriset överlag där. Vi ska också kolla på Byggmax. Är en aktie som är intressant att hålla koll på, en möjlig vändning i aktien. Om vi skulle kunna ta ut och få en 2 close i rad ovanför MA200 här. 2 close som tar ut MA200. Då tittar jag på lite sikt då en möjlig rörelse som återtestar gamla toppzonen här, 65 kronor. Så att det är något vi kan hålla koll på som kommer in här då. I framtiden för Byggmax 2 close i rad ovanför MA200 så tror jag att vi på lite sikt då har chans då att gå upp och testa av topparna som kommer här. 65 kronorszonen då, det är ju den här toppen som jag tittar på då. Ja, det var lite tankar om lite olika aktier som jag tycker ser intressanta ut. H&M är ju såklart intressant också att hålla koll på lång sikt. Med en möjlig vändning i groparna, eller i startgroparna, men vi har än så länge inte fått in något övertygande beteende om en möjlig vändning, utan bättre att avvakta lite där som jag vill se det på lång sikt, men på kort sikt absolut positiv uppsida som jag vill se H&M där. Ni får det så fint, sköt om varandra, hej!